Vi är inte enbart här för att visa hur grymma vi är på dansa. Vi ska faktiskt dela ut ett pris också till årets manliga idrottare. Det motionerande är... Ara Abrahamian, brottning. 2 VM-guld, 1 EM-silver. Det är en sån här härlig känsla som jag vet inte hur ska beskriva. Jag hittar inte ord. Niklas Lidström, ishockey. Stanley Cup-mästare med Detroit Red Wings, utsedd till bäste back i NHL. Känns det själv som att jag tycker att jag är bäst, men jag tror att jag läser spelet väldigt bra. Det är väl min styrka att man seriensmässigt vara rätt på banan. Christian Olsson, 3 steg. EM-guld inomhus i Wien, EM-guld utomhus i München. Jag tror att jag blir glad över att han trampar Fridek, men jag blir ju jäkligt glad över att jag vann. Så det är Grand Prix-mästare. Tony Rickardsson, speedway. Världsmästare. Och jag tävlar inte mot andra, jag är inte här för att slå rekord, utan jag vill se hur långt jag själv kan nå. Bäste poängplockare i svenska, engelska och polska elitserien. Mm-hmm. En riktig macho man. Vinnare är Christian Olsson. Christian Olsson, Idrottsakademins prestationspris. 2002 års resultat har om möjligt varit ännu bättre. Christian blev Europamästare inomhus och utomhus. Dessutom så slog han Europarekordet inomhus. Ja, nu är det andra året rart. Så jag får ta emot ett pris här uppe. Första gången var förra året, årets prestation. Då var jag tyvärr i Sydafrika fortfarande och kunde inte delta. Fick jag chansen igen att ta emot den här och vill jag ta chansen att tacka framförallt min familj hemma och Jannik Trigaro, min tränare, som tog efter Viljo efter 99. Och framförallt tacka alla svenska folket där hemma som... Jag vet att det känns underbart att stå på prispallen när man är svensk. Tack så mycket.